yeah, that's what I'm talking about. Jonas, kom ihåg att du är trött nu då. Du har inte sovit tillräckligt på flyget. Du har inte smort in dig med solkräm. Och du borde verkligen äta lite. Jonas! Nu har vi det fint, gumman. Det enda jag saknar nu är en iskall... Och en nystekt... Det här kallar jag service. Glass! Ja, jag vet att inte vi leker så mycket där hemma, Lina, men... Glass! Ja, och jag vet att jag lovar att vi skulle liksom chilla och hänga hela tiden när vi var på playan, men... Glass! Nu tror jag att jag har hittat the babe of my life, liksom. Så jag måste bara få lägga lite tid på det. Fattar du? Glass! Men det är ju mysigt i alla fall, eller hur? Ja, du längtar inte hem till Sverige. Sverige... Ja, nu la bilen av. Vi står och väntar på bussen. Nej då, hon är helt frisk. Atchoo! Ja, nu vet jag någon som är hungrig. Du har inte ätit sedan frukost, gumman. Nej! Då ska du få bestämma vad vi ska äta.